Då har vi haft 4 dagar här i Varberg och vi har haft Express-SM. Och vi står med Express, ansvarig för Express-SM. Och vi undrar naturligtvis hur de här dagarna har varit. Jag måste säga att det har varit över förväntan. Speciellt Varbergs segelsällskap. Och har verkligen skött sig fenomenalt. Bra seglingar, grymt bra arrangemang här på klubbhuset. Verkligen toppen. Nu är vi på regattamiddagen här och kan du berätta lite vad vi fick äta idag? Ja, vi fick rökt makrill till förrätt. Sen fick vi någon form av potatisgratäng med någon köttbit. Och efterrätten kommer snart. Så vi ser fram emot efterrätten. Vad mer ser vi fram emot här under kvällen? Ja, det är prisutdelningen såklart. Där vi ska låta ut en Thule-trailer. Det ska bli riktigt kul faktiskt och hoppas att den kommer till någon välbehövande. Någon som inte har kärran sedan innan kanske? Ja, det hade ju varit väldigt kul faktiskt. Det är våran stora förhoppning. Det är lite, när man kommer till Express-SM så är många, man känner igen många av gubbarna som kommer tillbaka varje år. Men det också, man ser att det är lite nya i klassen, lite yngre seglare. Hur ser ni på det? Nej, det är ju det vi strävar efter. Det är ju därför vi förändrar. Vi ska förändra vikten på besättningen. Vi ska sätta ett tak där så det inte blir för tunga besättningar. Utan att de unga besättningarna, de ska kunna vara kanske 5 man i båten istället. Och få möta de som är lite tyngre då. Sen tror jag faktiskt att vikten inte har så enormt stor betydelse. Men det är känslan när de ser de äldre, tyngre gubbarna segla bra. När kommer de första, eller jag vill säga, youth clinics för Expresser och sånt, och träningsläger och såna här grejer, kör ni det också? Ja, vi har haft träningsläger såklart, men det är alltid svårt att få ihop besättningar och till de här. Intresset finns, men få rätt helg, rätt tidpunkt, det är jättesvårt. Så det kommer framöver kanske, vem vet. Vad nästa Express-händelse här i år? Vad blir det? Det blir oktoberbokalen uppe i Stockholm. Vi hoppas verkligen att det är många som kommer dit. Det ingår ju Search Magazine Express Cup. Och är den avgörande seglingen. Och det är ett högpoängsystem i Search Magazine Express Cup. Så att vinnaren här på SM då får 32 poäng med sig. Medan vinnaren i Rutgersson Cup fick med sig 9 poäng. Så det kan bli väldigt avgörande om det blir många båtar i Stockholm. Ser vi fram emot det och vi ser fram emot prisutdelningen här senare under kvällen. Tack så mycket. Tack själv.